Åh, hård kniv da. Stabba. Nice. Oh, bitch! Jag kan hålla dörr. Vart går fortfarande? Main dörr. Robin går rampen nu. Yes. Ska jag göra dem? Ja, eller? Ja, vi kör. Fyra inna, tre. Alltså två heaven, en floor, en main, en ramp. Jag målar blå. Dörr öppen. Ända där. Ramp på, ramp på. Jag är krit. Kärnatorn kan vara... Kan ni... Vänta. Secret. Vänta. Jag går ner. Vänta för att jag fortfarande. Ah! Jag är så jävla död. Nere. Är de nere eller? Ja, vi är nere. Nere. Bland tre stycken. En... Ja, precis. Nice. Jag mot ram. Backside. Backside, ramp. Vadå, Robin skulle säga att du blev översprungen? Ja, oh, jag blev så jävla övertrampad. Tror du inte vi gör det, eller vad gör vi? Ja, på picka i alla fall. Vi kastar inte det nu också, det är en... Fortsätt, tycker jag. Right. Ja. Jag håller ut den här rundan med scout. Jag kommer sätta mig på blå magga. Dörr spräng. Ingen dörr. Ingen ute. Bra, Robin. Bra, Robin. Bomb. Jag kommer ett ramp. De har tagit... Nej, bomb ligger. Kan gå ut dörr. Kan tajma mig blåa. Nej, jag har råttat rött. Du är ensam på. Nu har de bomb. Kvar där. Någon blir tinkad. De backar lobby. Ja. Ligger en scout bakom dig, smörre. Yes. Lobby. Ja, mycket stöps lobby skit. Jens Rune kan nästan gå... Flash. Ja, exakt. Dör. Alltså, jag orkar inte deras timing. De är inne, Arne. Den är blå. Den är blå. Alltså de höll på att steppa så hur mycket som helst. Och de kunde komma blåa och dör. Och så kollade jag fel såklart. Ja, det är nice. Snygg runda annars, Robin. Ja, typ. Ja, en ekor. Nade stack ute eller? Ja, de går inte ute. Let's go. Kommer ner där rampen. Jag kastar en jävla nöjd ut, jävla ute. Dörr. Dörr sprängt. Flash ramp. Mycket ramp. Ute, tre ute. Två till. Tre till. Två, de går ner. En lobby. Lobby. Så direkt till höger. Går ramp. Ja, de går ner. Han tog jag vägen. Sönderdinkad. Tyst som att han gick in. Nej, han kutar ramp. Alla tagit små mängder skador. Lägger Peter 5 till det. Peter 5. Men de bara kastar bort vapnen. Nej, bakom bladen. Nice. Ja då. Bra echo. 5 burar. Nej. Allt som behövs. Peter 5 till den djuret som håller inne. Många kills. Ja, den där jobbat huvuden. Nej. Vad klant det, jag tänkte inte ens på bomben alltså. De blev bara... Jag tänkte bara, överlever du där? Men du kanske vet mer än mig. Det är stora väggar på den här kartan. Ja. Måla dörr. Nej, jag kan måla dörr från mig, det är lugnt. Nej, det är den där.
Nere vänster. Ja, jag går ner och släpper ramp, gubbar. Jag har ramp. Okej, backa upp till rampen. En var i lobby också. En är där. Mot ramp, bra. Det blir en konstig smokeramp. Jag kommer till rampen. De kan inte gå ut ur den dock. Ligger en nade på rampen. Nu kommer han main timing alltså. De är typ överallt samtidigt. Plant in. Ja. Han är 80. Död. Han är blåa. Där. Jag överroterade lite, jag var tvungen att hålla main blåa och död. Ja, lite överrott. Ska vi testa rotta lite posses eller? Nej, det tycker jag inte. Vi har haft en chans. Det känns som att de fistar oss just nu. Jag har haft en vapenrunda. Lite ute. En ute. Åh! Nice. Snyggt. En till ute. Ja. Jag kan baita för det här bara. Jag sitter bara och gömmer mig här. Ja, men det är bra, det är bra. Kan han komma in med? Nej, inte en chans. Bra. Kan de gå ner eller? Nej. Inte vänts. Två stycken ramp, två ramp, två ramp. En är minus 50. Jag går ner. Kan gå här. Har någon kev? Ja, jag har. Snyggt. Bra. Tagit 24. Bra. Upp heaven. En. Död. En till heaven. Hitta heaven, bra. Bra. Bra boys. Ja då. Fan, vi har skickat huvudet med Petter 15 alltså. Du borde ju bara köra den umpen. Ja, umpen också. Elitvapen. Jävla magi alltså. Alltså när du kör med typ M4 och AK, du siktar inte huvudet då? Nej, jag vet. Ser ni lite utifrån här, men kan gå in med en. Om de är ute oss. Alba. Men tack. Om ja. Du sätter det... Nej. Minus 50 ramp. Jag rottar ner. Bra. Tror en är... En är hell, en är mot heaven. Eller hell heaven. Ja. Och dörr och... Ja. Jag är nere med det. Ja, jag är ute. Secret. Sete. Kan han vara uppe heaven eller? Ja, ja han kan. Jag tror inte det, så jag sitter ute. Snyggt. Bra. Det är Stina va? En till A. Jag går upp här. Stina. Han har smakat mig. Nice. Moj i björn. Ska vi köra en ute eller? Det är fan svårt att hålla dörr och ute och ge det samtidigt. Det räcker fan hur bra som helst. Men vi kör så som vi har gjort Alba. Men jag kan hoppa... Jag kan droppa. Hoppa, vet du det? Är secret, eller? Det ska du ta. Nej, jag hoppa. Hur går det? Communication. På blåa och håller main okay. Därifrån. Ja, ah, okej. Okay. Fattar du? Dörr, ja. Kan man ner? Räkna ner det. Ute, bra. Inne, jag laddar upp.
på Alva. En är dinkad. Två stycken inne. Och alla är pulsen. Ja. Nej, nej, nej. Kan vara var som helst inne. Flasher den. Jag är inne i blå. Ja. Bra. Ah. Det var kattreflex som har alltså. Kattig. Let's go. Let's go. Let's go. Kan man eller nere kanske. Okej, okay, jag drar med en smoken och så. Åh jävlar, han skickar mig. Dra åt helvete. Han var längst bak på ramptider. Nu är han där i ramp. Död. Två nere. Nej. Han var när det vänt. Väntan. Okej. Så är det ju rör. Är det vänt? Jag kör ute då, men jag går ner secret. Mm. All right. Stör du där? Eller hej pojk. Pika nu dock. Kan han picka om det går bra. Droppa en picka dollar. Tackar. Diggen, diggen. Han har fått diggels. Jag har en P5. Stärka in A eller? Ja, vad kan vi göra? Är du mer som noise här? Ingen dörr varje runda. Minus 20 radio. Blå. Den är blå också. Bomb. Nej, eller en pers. Ja, jag går ner. Sikten bara går åt alla håll. Ja. Och så kör vi, boys. Det gör vi. Jag har ingen målet att dra den här runden. Jag kan måla där. Fan, oh, nice. Smoka är dock alltid med en instant, typ. Det är krit. Jag kan inte hålla dörr just nu. Jag har inte gått ut. Ja, oh, han står i elden. Ut och dörr, 93. Bak, plats. Main också. Ja, oh, jag... Hur fan kom han vänt? Jag gick ut dörr, jag kan jag inte dog. Hålla. Uh-oh. En minus 93. Ah! Men han dog. Main, sista. Ja, men sista. Oh. Om du har tur så mitt kit ramlat ner. Ramlat ner. Jag dog i heaven. Linket. Ja då. Nice. Jävla gurket alltså. Mycket bra. Jag testar att kliva smoken i main, men... Hur det går? Jag köper en autoshotgun, håller på hut. Ja, jag kan droppa annars. Ta alla råd annars. Murra, jag kan droppa det då. Jag köper en auto. Let's kan du måla dörr som är det? Ja. Jag går ner igen. Yeah. Ingen nervens. Jo, nere vänt alltså. Va? Hur fan? Jag tyckte jag såg. Oj, min smoke var asålig.
sista alltså. Bra. Ja, en är nere i Björn. Ja. En är nere från Robben. Ja. Det är samma sak varje runda alltså. Men jag fattar inte, jag tyckte jag såg. Han måste tajmat mig. En mikroskund eller någonting. Femte. Dörren var öppen. Ingen events. Snackar typ secret och komma med in eller någonting. In the menu. Så står han där. Men jag fattar inte. Stod inte du på hutt och såg dörr? Det fattar inte hur de kunde komma förbi vänts. Inte heller. Måste kommit in precis när jag hoppar ner. Så en springer direkt när de spränger dörren, alltså dirr. Ja. Jag såg inte han på raden heller liksom. Så ska springa ner i vänts och stå med kniven typ. Jag hinner inte för honom. Jag kommer med inte dig bara. Så... De smokar av alltså. Ja men vi skjuter. Kör vänster. Han död. Så gör han. Dör. Ja men fan, dinka dramp. Nej. Bra bil. En är med. Jävlar. Ja, oh, en är minus nätter. Jag kommer sitta i väntan och kolla på mig. Så mycket fötter alltså. Rolig när jag... Det är bara save. Ja, save. Alba, du får spraya ett mag där bara. Du får wallbanga genom vänten. Om man springer där varje gång. Jag blir wallbanga från main tillbaka. Det är en som alltid sitter och sprayar. Antingen det eller så kör vi en secret direkt. Eller typ det har vi gjort, nejda. Men det funkar inte. Ja, vi kan testa dubbel nej då. Men jag kan testa gå... Kasta en nej dörr. Typ ganska tidigt, då kan vi testa dubbel nedan. Jag är död, direkt. Två ute. En inne. Fan vad jag hatar det alltså. En bödram. Ja. Och min. Ja, fan händer. Jag var taxad i väntan när ens han kastade nejde dörr. Från döds till min. Jävla reflex alltså. Det är helt sjukt. Åh, det är fett också. Park of Scabron. Står de mig? Nej. Fatt på. Det beror på vart han sköt ifrån. Nej, minus 50. Vad force har resten av rundan? Ja, men det heter där, Robin. Åh! Det är synd att inte ni är så jävla heta idag. Jävla typiskt. Ja. Jag försöker kasta en nade ner, eller en mål ner i vänt, kanske. Se om det går. Ja, oh, varför inte? Why not? Try it. Se om man kan träffa den. Bra, bra. Bra, bra. Snyggt. Bästa okänd, eller? Han är jättelåg. 8 hopp längst bak mot T-span. Ja. Vapen finns i dörr. Ja, svapet överallt. Nice, jag tar ett dropp. Fan, det där var inte så jävla svårt. Droppar du alla? Yes. Nej. Ja, kom kan jag ta.
Legion flash. Nice. Jag kastar väl en molotov ner i väntkan då. Gör det. Han har precis framför vänt. Bra, Björn. AVP i lobby. Den här kommer jag göra ful länge alltså. Chilla, jag smyger bakom boy. Bra lobby. Två stycken sitter och håller dörr! Det är helt sjukt! En till ramp, pusha ramp med bomb. Jag går ner, hell. Han kan gå ner. Är det bara en som vi sätter där? Ja, jag såg bara en. Det kommer en smoke main här, han kan vara ute, kan komma hem. Jag såg två i radio och det var en i lobby också med AVP. Smokar av hell, han kan gå ner. Det var tre lobby. Har vi någon event eller? Nej. Jag är kvar på. Hell död. Han är nere B. Ja, han är. Tre mot en grupps. Där har ni. Ingen singular. Jag går dubbel. Plantat för dubbeldörr va? Måste ha sitta till ett noob alltså. Ingen fönster. Bra. Alltså det var så jävla eftersom det var en AVP som sitter och håller dörr. Och sen så när jag smyger genom smoken så sitter det två stycken radio och kollar dörr också. Det är så jävla efterblivet. Där har vi boys. Oh, de här är sämst. De är bra på att duscha. Ja. Jag håller lobby då. Ja. Mörvid i lobby alltså. Jävla press. Alba bitar. Jag var tvungen att skriva en sak. Va? Vad sa du Alba? Jag var tvungen att skriva en sak på det sånt. Det är fullt något sånt. Ramp. Bra, då landar vi. Vänder vi gubbar. En är close dörr, vänster. Nere. Ja. I vänster. Banta på main. Sanna av lobby. Events. Laddar om. En kommer komma häven gubbar. En kommer häven. Bra. En main. Häven där. Häven den. Sista ut. Jävla killstil alltså. Fan dubbelpickar jag levererar alltså. Ja de är fan grymma. Köpte du dem eller snodde du dem? Jag snodde dem. Nice. Bra boys. Kör vi. Ska vi prodda ute lite eller? Det är blobby push och skit alltså. Jag kan hoppa upp silo. Vi kommer inte alla gå ut. Jag kan sitta och hålla lite push men. Borde gå ut åtminstone två och rätt lite. Ja. Ja, klar push alltså. Push fram. Åh no! Två lobby. Vad fan hade jag? Fick jag bomben? Chilla lite på Jens Rune Alba. Ja, han börjar kona. Som inte klättrar upp på fucking taket. Det bara fortsätta chilla alltså. Tappar min timing lite men. Jag tänker så att ni kan rappa tillsammans. Mm. Nu är smaken ute. Jens Rune smyger in. Singerna. City på en jävla konsert. Jag fattar inte, jag hade inte med mig bomben in. Nej, jag droppade den utanför. Jag vet inte hur du lyckades träffa den. Forza vi dubbelkon då. Jag hade inte bomben och sen hade jag måste råka springa på den. Råka den på marken, precis vid dörren. Är du kör någonstans? Ja. Får du så?
Lämpligt. Ja, så det känns som att det var inte bomben som förlorade den här rundan. Det var ju vi som stod i lobby och dog liksom. Ja. Men. Ja. Ja. Main. Vänta. Jaha, jag tyckte du sa rusha. Ja, jag ville vara målad. En heaven och en main. Anos. Ja, vi skulle rusha. Jag var målad bara så jag kan inte komma ut. Ah, ja, han är kort. Sen pumpar vi dem här. Kör en rush-ramp då. Åh! Ja. Jag släpper en smoke och... Jag kan ju försöka gå ner vänt med bomben annars. Jag har bra spawn. Ja, men försök gå ner vänt ur den. Ja. Så går vi andra... Ramp. Rush-rampen. När du kommer ner, planta på ramp. Om du, ja, man kan. Du... Ja, jo. Ja, jag var slåad av din helvete. Det var snabbare med att bara öppna dörren själv alltså. Jag var för långt bort. Ja, nu är jag redan. Vänster sidan. En bakom, pusha bakom. Två stycken. Nice. En. Singeldörr, jaha. Jag var kanske lite så. Jag trodde vi var där. Ja, det är... En singeldörr och en AV. Snyggt. AV är lobby va? Jag tror det här är den skopa. Vart har vi bomb då? Dörr. Det är som för vänt. Du kan gå runt secret till mig in och skit alltså. Det är massa tid. Han skopade lobby i alla fall. Han står säkert, alltså lobby och håller. En bobbel ligger precis utanför vänt. Ta nade för att paja vision om du skulle göra det. Oh! What the fuck? Gick han ner eller? Det är 15 sekunder så måste du köra. Nice! Fan vad fint boys, jävla glockrunda. Djur är runda. Ja, det är bra. Jag kan ta den. Det var en viktig. Fan vad bra boys. Tack. Den där är hård för dem. Ofta har hoppat ner där, what the fuck? Kan ju till gå till en dörr och till lobby och sen komma ut dörr igen, men... Ja, det kanske, alltså... Eftersom att bomben låg där nere så var det jobb. Jag trodde det låg upp. Ja, jag visste inte när man ner heller, alltså. Han drar ut och till röd. De verkar echo, han hade bara usp. Nej. De mollade dock. Blå. Ja, de har en fyra ramp. Fuck, de är en som hade echo. Okej, spännande. Han hade digel, hade han. Han var väl fortsatt då. Ja, Alba, vart är du? Jag är i garage. Ja. Jag är bakom röda. En secret. Nej, han fick mig. En har pushat main också. En är rampen död. Snyggt. Nice, Robin. En hoppade ner från blåa nu. Jag hoppar upp heaven. Det var blåa. En var ja, vi rappar här då. Ja. Plockar du bomb? Yes. När är du uppe? Alldeles strax. 10 sekunder. Kika nu. Dahut. Bra. Dahut. Jag pushar ut blåa. Eller dör med det. Scene. Secret va? Secret, ja. Men han kan vara var som helst. Planta för heaven. Förmodligen är det någonstans. Måla vänt. Han kan komma överallt. Mm. Han lagar inte blå för det. Ja. Nej, det borde han inte göra. Då är han en sinnessjuk man. Mm. Det vet man, jag vet aldrig med folk på den här tiden alltså.
Jag hade glömt köpa armor så jag dog. Det var fuck. Yikes. Tre skott från en M4. Är det 9-11? We are the best! Det är T-sided. T-map. 9-11 är T-sided. Yes. Jag är lite lossa, jag kommer inte se om han hinner till röda. Nej, jag tror inte han kommer göra det igen för jag smällade den förra. Han bara... Han är ute i garage. Har de haj igen alltså? M4 röda. Scout kan det ha varit. M4 som svevar i dem. Ja, just det. De mollade dörr och smaka. Ja, de har nog fortsatt runt det. AV? Ja, AV ute. AV ute. Och när de gjorde av pengar eller? Jag tror det. Vänta på damen pika om han är fett hög. Jag håller din höger sida. Nice. En på floor någonstans på A-sajt. Typ jag är låg kan jag säga. Ja. Han sitter i bögrinken. Ska vi försöka smälla av eller? Det var ju tråkigt. Åh, jag fick den! Fy fan vad snyggt! Fuck, han svarade. Han laddar om det tror jag. I garage nu. Flash hemma, är det? Döda. Nej. Döda. En heaven kanske. Jag hämtar bomb. Ja. En ute i yard med AV. Ja, en heaven. Han är säkert runt mig och så. Jag vill in blåa. Vända in. Nej! 91! Vart från dig, Fille? Close vänster här. Nej, nice try. Alltså, jag trodde han dog. Jag fick 91 på honom. Jag orkar inte. Han otur. Mm. Helvete. Eller kan du droppa smedjus så köper jag en AV. Ja. Jag kan hålla dörr lite med den. Ja. Man kan få något. Nice try ändå. Ja, vinner vi den här så har de jättedåligt med pengar. De borde inte ha bra med pengar nu heller. Nej, jag var en dyr runda för dem. Fire in the hall. Och smaka dörr instant. Mm. Det är ingen som håller ute nu, bara så nu är jag med på det. Ja. Yeah. Okej, okay, jag går upp silen och kommer lite snyggt. Ja, djur gör. En till. Han är ram. Jag tar inte bomb. En till. Wow! Jag gick upp där alltså. Snyggt. Där men... Källa bara. Nej, spela dem bara. Källa bara. Jag roterar ut alltså. Jag är cross main. Var det scope också? Jag är inne main. Tror du klamar två ramp alltså. Oj. Silo död. Da. Nice, jag kommer då. Heaven, död. Nice boys. Bra. Sista mot ramp då. Håller heaven. En mot ramp. Nej. Jag går ut och kollar så han inte svingar. CT, AV, garage typ. Scout. Nice, scout han. Det är bara att chilla. Ja, kom in. Ja. Byttet lakon. Jag tror han byttet lakon och sparar också. Ja. Jens Rune, ingen Kevin. What? Vad fan, trippar alltså.
Man hatar att köpa Kev eller? Kev är för olöst. Spela hard mode. Close. Så var jag. Du vet, det är höga skatter i landet och ja, man måste spara lite pengar. Kan jag inte, kan inte ha försäkring eller någonting. Lägg den till Jury och Barton där. Han har dolt med cash. Ja, jag köpte arm. Ja, det är bra. Tack. De är på rush nu, ta inte med bomben in och lobby då. Now we fight! Men de kommer säkert göra lobby rush igen när det funkar förra gången. Ja, jag följer med lobby. Jag håller dörr. Ute push, ute push. Jättemånga. Ja. Gå in då direkt. Skit jävlar. Men nära, nära. Oh, jävlar. Aha. Jävlar, vilken saltning. Jens Rune, döva om. Bra. Ja, jag... Det är tur att ni kommer inte hjälpa mig, annars hade jag nog dött med honom. Ja, jag kastade en granat. Den gjorde ganska mycket skada. Vilken jävla avrättning. Jag tror jag gjorde... Och verkligen. Det där var... Du lineade upp dem på staketet och var fucking spraya ner dem och så. Det roliga är att han, den första kollade bort för han trodde han skulle bli flashad. All right. Jag kommer ut med dig. Nice. Ute folk. Garanterat. Igen, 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 samma igen. Ja, en ja. Död, de har en AK. Ta bomb då, ta bomb. Det är tre till. Bra, bra. Jag går in. Green. The main, han har fan köpt. Nej, det är min AK. Jaha. Jävlar, var det någonstans han kom ut. Kommer Heaven med Akon. Ja. Nu brinner det mycket. Ja, det ska brinna som fan också. Robin har en till, Björn har en till. Nice. Bra smaka mig. Usel smoke! Kul, man sitter nu. Nice. Vilken luring som gör samma två gånger på rad. Mm. Ja. Lurigt färre. Hoppar upp silo igen. Vanlig ordning. Jag är beredd på att de pushar igen. Jag vet ju fan aldrig. Jag går ut i år. Jag tar av henne. Ja, de har dubbeläckat så de lär av henne. Ja, vi garanterar Robin. Ja. Ja, vi garanti menar jag. Ja, annars har han smörkat. Ja, vi garanterar. Jag håller bara garagepiken ifall han pickar silo just nu. Jag håller bara secret. Akta secret. Robin, om jag testar också. Stann ute. Mm. Står något? Nej. Nej, men... Smokdör. Håller väl en sjuk vinkel säkert. Om vi skulle ha haft någon. Bro, två stycken ramp, två ramp, två ramp. Nej. Ja. Jag joinar redan ute. Jag går ner i secret, ja. Ja, jag kommer ner ute med. Åh, fast på hörn. Det kommer någon söka info snart också. En heaven. Han svarar det. Secret. I saw you. Har vi P-ramp också? Ja. 30 sek. Ja. Var kom vi? Nere. Nere, nere. Kan man vara nere? Det var två ramp sist. Den, planta för dubbel där. En events. Events. En står bakom röd i ramp. Ja, AV. Och ja. En ramp, AV. En singel. Singel. Singel med det. Ja. Kör till, kör till, kör till, kör till. Nej! Nej! Deffar? Ja. Kan du kolla deffen? I need a hero. Vem stängde dörren? Alltså? Måste vara han som stängde dörren eller? Vad fan han håller på med alltså? Jag stängde inte dörren. Nej, han måste ha stängt dörren precis när jag langade med honom.
Det där såg så jävla helt ut. Ja, det såg riktigt helt ut. Riktigt jävla Robin Elite, nej det. Rätt in i dörren bara. Bra runda boys. Ja, nice. Bra entrys. Borde inte ha AV nu alltså. Akta Echo alltså. Ja, de kan nog ha råd att köpa en... De har AV ute igen. Ja. Jag backar av från att göra det. Jag kör. Jag kommer tro att jag bakom röda typ. De sitter och hålla samma vinkel tills han pikar igen alltså. Ska vi köra bara mot ram tillsammans? Jag kommer vänta på att plocka av en. Hoppas att han pikar. Oskön nöjd fick. Ja, riktigt oskön. Ja, vi kan köra ram tillsammans. Har du landat bort eller? Två ram. Ja. Ja. Han är kvar i garage alltså med aven. Ska vi försöka smälla av då eller? Smälla av eller? En är lite ramp. De smakar dörr precis. Scout ramp. Vi kör av tycker jag. Ja. Jag väntar på smoken dörr bara. Är vi beredda att marscha in eller? Ja. Smoken försvinner nu. 3, 2, 1. Kör vi. Main dead. Silo, sagt nu. Bra. Jävlar vilken... Stormning! Hela målet. Jag kommer in med en... Jag håller även om ni håller... Jag har inte sett vart AVP'n tog vägen alltså. Jag tror att de säger vad någon här va? Ja, borde de göra. De vill hålla i bössan. Galna. Hålla scouten liksom. Vart går vi då? Tror vi de kör exits eller? Ja, de kan köra lobby, men ja. Nice. Fin runda, boys. Ja, jävligt bra. Det var riktigt fint att samla info. Förstod vart de var svaga, bara smällde dem. Ja, det är sådär vi ska lira. Ja, där. Vilken jävla pro rap vi gjorde. Ja. Lofsrotta. Ringer upp. Jag gillar som vanligt. Nu kan de rushas. Nej, de har ju sparade vapen och grejer. Scouten är kvar här. Tänker desperationen. För att ta fart. Ja, vi. Bra trade. Ja. Jävligt viktig trade. Jag såg mina små. Scout. Scout ja. Ramp. Ska vi sätta på en ramp den här eller? De har blivit smällda på A ganska mycket. Ja men vi fortsätter leta lite, skicka lite nej, se vad som kommer. Ja. Jag har smörkat av. Jag kommer kika lite fram. Den är på blå. Ja. Det är säkert hosvinkel, jag ska få annars challenge den alltså. De visar sig inte mycket nu alltså. Nej. Vi smäller ramp då. Ja. Jag lägger en eld här. Måste köra nu alltså. Flashar djupt nere. Hell. Kör vi. Hell scout. Jag hoppar ner. Jag håller tillbaka mig. Måla singel. Måla singel. Nej, måla dubbel. Fönstret är sprängt. Kan vara nere. Ja, planta för fönster. Och dubbel. Nej, dubbel. Eller singel med. Vänt, eller... Bygg. Fönster nu. Fönster. Alba med fönster. Ja, nej, fönster. Fönster halvt upp, ja. Singel. Jag ser den inte så. Singel ska du 50. Fönster. Snyggt. På bomben. Var det plantat? Nej, här är det höger. Oh! Sista fönster, tror jag. Är det plantat för dig? Vad fan gör de? Vad fan är det sista? Ah! Var det sista? Jaha, lol. Nice! Fan vad fin easy Robin! Åh, jävla clutch man gör alltså. Riktig elite clutch. Åh, jävla kung. Riktigt bra. Det är jobbigt när man har en sand PC.
Berber, jag ska tvätta händerna. Jag kan ta hjälp med det. Tvätta tänderna. Tvätta händerna. Mm. Spelare bot yo. Vad oh, fan? Bot yo. Spelare bot yo har lämnat matchen. Yo Black. Jag heter Yo Black. Joe Biden. Ja, precis. Det är en Biden homage. Anna paus. Nej, nu har han tvättat händerna. Ja, men det blir inte anpassat. Vi måste, alla måste ju också anpassa. Ja, det sa det faktiskt. Anna paus. Alba is not playing Counter-Strike, Global Offensive. Fan vad fint att man spelar Counter-Strike. Du har orden på ryggen. Visst är den cool. Så jag ställer med game time sticken. Nu är jag tillbaka. Den är fin alltså. Game time. Tror du Outsiders kommer gå vidare? Till vadå? Till slutspelet. Ja. Eller till topp 4. Ja. Jag tror de kommer komma till fjärde plats. 3 eller 4. Det är då de vinner. Akta Echo, eller akta... Ja, de kommer ju köpa. Jo, men jag tänkte på Damprush. Mm. Damprush. De är lite lacka. Fan, AVP igen. Jag förstår inte. Han står ramp där. Hur har han AVP igen? Det är simpelt. Jag ser igen. Det är fast bakom röda, ja. Det är lite. Jag var helt säker på att de inte kunde AVP igen, annars hade jag fan inte gjort sådär. Men han som DC kanske inte har köpt, liksom, att det blev en spaning för honom. Flasha Robin. Han sitter HS-vinkel, tror jag. Genas. Snyggt. Han sitter HS-vinkel på ramp. Ja. Yeah. Jag flashar också. Flash är där. Ja. Bra, Robin. Jag kommer till er. Smoke. Död blåa push. En smokade dörr. En smokade dörr. Fyra vid två. Ja, vi vippar ner. Gå tillsammans ramp. Gå till ramp allihopa, va? Ja. En inne A. Hoppa din vänster, tror jag. Chilla, jag testar gå upp heaven. Ja. Jag råkar steppa. Mm, jag hörde det. Jag är nere. Ja, gå upp igen. Bra då. Fan, vad fin lira. Fan, vad kungar, va? Trefaldig blev man igen. Herregud.